Veteraner, anhöriga, mina damer och herrar, kära vänner. Idag, på FN-dagen, ska vi alla vara fyllda av stolthet. FN-dagen är en dag till minne av att FN-stadgan trädde i kraft den dagen. Den instiftades 1948 för att främja syftena som FN står för internationellt. Idag kan vi på grund av pandemin inte fira så som brukligt. Likväl vill vi göra så gott det går. Vi, Sveriges veteranförbund, har firat FN-dagen vid vårt monument vid Sjöhistoriska sedan 1995 och dagen firas alltid på ett stort antal andra platser runt om i landet. Våra föreningar har ceremonier i 15 städer i år, från Umeå i norr till Malmö i söder. Det är en dag för reflektion, eftertänksamhet och en dag att känna stolthet. Idag hedrar vi också våra kamrater som inte längre är med oss. Mina tankar är hos de anhöriga. Alla insatser har varit och är försök till fred och medling i linje med vår svenska generalsekreterare Dag Hammarskjöld. Denne store statsman var den första svensk som dog under FN-tjänst. Idag är det drygt 80 svenskar som betalat det yttersta priset i Sveriges insatser. För 25 år sedan, när den första Bosnienbataljonen BA01 sattes upp, hade Sverige ett historiskt stort antal soldater och officerare ute på FN-tjänst. Det var närmare 1900 män och kvinnor som tjänstgjorde hösten 93, och Sverige hade då personal bland annat i Libanon, Somalia, Bosnien, Makedonien, Liberia och på ett antal andra ställen runt om i världen. För närvarande har Sverige lite över 400 personer på insats, civilt och militärt, varav huvuddelen under FN-flagg. Alla veteraner och Sveriges veteranförbund ska färgas av den stolthet och kamratskap vi känner. Samhället ska känna stolthet för sina veteraner. Sveriges veteranförbund är för alla veteraner, och att tillsammans blir fler ökar vår tyngd och trovärdighet. Vi veteraner är en tillgång, en resurs, en värdefull kraft och god kraft i samhället. Någon som på ett bättre sätt måste lyftas och utnyttjas av hela samhället. Så sträck på er alla, var ni än befinner er. För nu finns det också monument som det på Gärdet att besöka på inte mindre än 31 platser i Sverige. Gör dem till era platser. Där kan vi ha ceremonier, där kan vi minnas, där kan vi känna och dela kamratskap, omtanke och medmänsklighet. Det är med stolthet jag kallar mig veteran. Ni alla veteraner ska också vara stolta för era insatser. Och det gäller i allra högsta grad för er hemmahjältar också. Ni anhöriga, en dag som denna, FN-dagen 2020. Tack! Hej alla utlandsveteraner! Anneli Börjesson heter jag och är ordförande i Svenska FN-förbundet. Den svenska FN-rörelsen har anor ända tillbaka till 1930-talet och det folkliga stödet för världsorganisationen är sedan länge stort i Sverige. I år firar som bekant Förenta Nationerna 75-årsjubileum. Sprungen ur askan efter två världskrig med ofattbart lidande och oerhörda förluster så är organisationen den enda i sitt slag. Genom årens lopp har FN betytt oerhört mycket för oerhört många. Här har du som utlandsveteran tillsammans med cirka 100 000 andra svenskar spelat en ovärderlig roll. Sverige har en stolt tradition att värna FN och driva på för ett internationellt samarbete och för dialog med FN som självklar och betydelsefull plattform. Många svenskar har gjort betydande insatser i FN-systemet, men Dag Hammarskjöld är den som gjort störst avtryck. Han initierade bland annat de första fredsbevarande styrkorna 1956, vilka sedan kommit att verka på en mängd oroliga platser runt om i världen. Att dessa behövs och att de gör livsviktiga insatser gjorde att FNs fredsbevarande styrkor 1988 tilldelades Nobels fredspris. I år är vi väldigt glada att FN-samarbetet åter uppmärksammats då FNs livsmedelsprogram, WFP, tilldelas samma pris. Det står klart att globala problem kräver globala lösningar och den självklara arenan för detta är FN.
Med detta sagt vill jag tacka för dina insatser och jag vill uppmuntra till fortsatt stöd för FN. Världen behöver FN och FN behöver dig. Stort tack! Förenta nationernas symbol består av en världskarta omgärdad av olivkvistar. Olivkvisten har sedan berättelsen om Noa och duvan och olivkvisten i Gamla testamentet varit just en symbol för fred och hopp. Noa skickade iväg duvan och den kom tillbaka med just en olivkvist. Vattnet hade vikt undan. Vi är många som på olika sätt, i det stora och i det lilla, fått vara budbärare om hopp och fred. Vi har fått åka ut. Vi har fått möta varandra och andra. Vi har fått komma hem. Förändrade, förundrade, förskräckta. Idag på FN-dagen så får vi var och en tänka på det som vi har varit med om. Känna glädje, stolthet och tacksamhet över att just vi i stort och smått har fått vara bärare av fred och hopp. Men vi tänker också på dem som fått ge sitt liv för freden. De som vi idag särskilt hedrar. Det är något stort att få vara en budbärare om hopp och fred. In i denna uppgift vill jag nu ge dig Guds rika välsignelse. Herren välsigne dig och bevara dig. Herren låter sitt ansikte lysa över dig och vara dig nådig. Herren vände sitt ansikte till dig och give dig frid. I Guds, Faderns, Sonens och den helige Andes namn. Amen.